Hej, jag håller på att göra film om skördetröskor. Och då gör jag miniatyrbilder som man ska använda i filmen. Som jag lägger upp på, som ligger på YouTube nu. Och det är massa bilder. Och så jag tänkte göra det idag, de här filmen. Men nu är jag uppe i runt 60 bilder idag. Och då står det max jag får lägga upp på en dag. Och jag vill lägga upp kanske 3-4 stycken bilder till. 5 kanske. Innan jag gör filmen. Så jag väntar till imorgon. Om det blir imorgon eller det blir någon annan dag. Som jag lägger upp med film. Idag är söndag då. 24 mars. 2024. Och för jag vill ha med den bilden också. Så att det känns som att jag har missbrukat det. Har vi, så att vi har gjort också. För att det är massa bilder. Jag har alltså gjort jättekorta filmer. På ingenting kan man säga. Bara för att kunna lägga in de här bilderna. Och de bilderna ska jag använda sen. I min film om skördetröskans. Jag tänkte berätta lite grann om skördetröskans historia. Det jag vet också. I runda slängar. Och sen efter tar jag bort de här korta filmerna. Jag brukar, har gjort så någon gång förut också. Jag har gjort filmer. Lagt in bilder som jag använder i mina filmer. Jag sa att jag går, när jag var på McDonalds hade gjort 55 bilder. Redan då. De flesta bilder har tagit innan. Alltså, fast jag lagt in, hade inte lagt in dem. Så jag hade lagt in 10 bara då. Men idag har jag lagt in dem. Och det var lite fler bilder än då. Det var på den här som jag tecknade. Den bilden var inte med till exempel. Tänkte jag inte på. Så den kommer med. Så att sen när jag kommer att visa sen. Då kommer det vara. De flesta bilder var inlagd. Vad jag hade letat upp innan. Från nätet då. Men några bilder har jag letat upp idag med. Så att, och det är inte säkert att de är sist. Bara för att de hittade sist. Utan de borde på vad de passade så också. Men jag försöker lägga dem ungefär. Så som jag hittade. Jag försöker leta upp bilderna i den ordning jag vill ha dem. Alltså lätt att blanda ihop och sådär. Ja, det var inte synd. Jag tänkte göra den här filmen idag. Men det blir inga om med det då. Nu ska jag ta ett lugnt en stund här också. Och duscha och grejer. Jag har inte gjort det än idag. Och sen ska jag åka ut och hälsa på min mamma jag tänkt. Ute i Odensala har inte varit där sen. Hon fyllde den 28 februari 2024. Då fyllde hon 86 år den 28 februari 1938. Och det är inte på skottår hon fyllde år. Och hon kunde varit född 28 februari i alla fall. Men hon är född 28 februari och inte på ett skottårs 9. Alltså. Det är hon inte, utan hon är född 28 februari. Och nu var det idag är det 24, så 3,5 vecka sedan ungefär var det sista. Så det blir lagom utflykt. Jag tänkte i alla fall åka dit. Fast jag tänkte göra den här filmen först som inte blir av. Och här ska jag fixa ordning först och bädd och grejer. Katten ligger så skönt nu så. Jag har kört en diskmaskin. Jag håller på med diskmaskin. Jag vet inte hur långt den har hunnit riktigt. Och 1 minut kvar. Det var precis. Sen har jag lite mer disk. Så jag tänkte tömma diskmaskinen sen. Fyll den igen då. Eller det blir inte fullt av det. Börja fylla. Kommer han snart att öppna diskmaskinen bara för det? Kan vänta bara på skoj. När som helst så. För när den stänger av, då öppnar den också. Man hör något. Jag ser om hon stannar snart. Det var ju precis att den kom hem. Där, öppnas den. Ja. Det står fortfarande 1 minut. Fast den stannar den. Men det går snart ner på 0. Ja, hej då. Det är halv. Det är grått ute idag. Gråväder. Hej då.